Det är lönlöst. Men Hasse, du kan ju inte ge upp så lätt. Ja, men den finns ju ingenstans. Nej, jag håller med om att det ser ganska mörkt ut. Men man ska aldrig ge upp hoppet. Det är det sista man förlorar. Kom ihåg det, Hasse. Ja, det sista jag förlorar var kortspel alldeles nyss. Äsch, men titta! Där är ju Boris! Hallå Boris! Här borta! Vi kanske kan fråga Balla Boris om han vet något om skatten. Ja, det gör vi!